tal i decimalform är årskurs 7 tror jag det räcker att ni får veta upp till tusendelar. Tiondelar, tal i decimalform är hela tiden mellan 0 och 1, alltså i decimalen. Så betyder, så om du har, kanske jag ska ta bara min penna där. Om jag har 0,3. Det här talet är mellan 0 och 1, till exempel. Så alla dessa, så om du har 1,3, så är det mellan 1 och 2. Alltså 1,0, 2,0. Så det här decimaltalet där är hela tiden mellan 0 och 1. Alltså den här. Det är inte större än 1. Den här kan vara större än 1. Eller hela talet kan vara större än 1. Men det decimaltalet, alltså talet efter kommatecken, är hela tiden mellan 0 och 1. Tiondelar betyder att man har delat talsystemet i 10 delar. Som ni ser nu. Så tittar jag bara de tre stegen. Så 1, 2, 3. Om man har delat den i 10 delar så får man en tiondel. Så här är en tiondel, två tiondelar eller en femtedel kan ni tänka. Men vi pratar om tiondelar då. Och en tiondel är hela tiden 0,1 i decimalform. Jag ska visa lite här. Division säger så här. Om jag har 1 dividerat med 10, det går inte. Sen har vi gamma där. Så lägger vi 10 där. Så har vi 10, 0,1. Eller som ni kommer att se sen, kan man flytta kommatecken en gång. Så flytta ditåt, så har man 0,1. Så i decimalform, en tiondel är 0,1. Två tiondelar är 0,2. Tre tiondelar är 0,3. Den här. Hundradelar då? Ja, det är om man vill dela 0 och 1 i 100 stycken små, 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 små sådär. Då har man en hundradel. En hundradel ser ut så här. Och då om man dividerar den, så 1 dividerat med 100, det går inte. Och sen kommer, så har jag 10 nu. Det går inte fortfarande, så tar jag en till. Ser ut så här. Det är två decimaler istället. Så pratar man om tiondelar, då har vi en decimal där. Pratar man om hundradelar, så har vi två decimaler där. Ska vi titta på tusendelar, så skulle ingå i den här genomgången också. Tusendelar. Det betyder att man har delat 0 till 1, 1, då, tusen gånger. Så om ni ser nu då, om jag ska fortsätta den där samma princip som jag har gjort nu då, så får vi, hoppas att vi får penna där också. Jag har lika med tecken där, så har jag 0 fortfarande. Och sen tar jag 10 där nu då, det är fortfarande 0. Och sen 100, det är fortfarande 0. Och sen 1000, nu är det 1. Så ser ni att det finns tre decimaler. Så om man har tre decimaler då, platsvärde på den, vi går tillbaka till platsvärde, då heter den tusendel. 6000 delar, 9000 delar. Så om ni har tre decimaler, det är tusendelar. Två decimaler, hundradelar, en decimal, tiondelar.